Tjena, det som hörs dig, Tiggo Koff här och nu känner ni nog inte igen er, men vi är faktiskt i vårt gamla hus, eller gamla hus. Men så jag filmar in avsnitt 10 och 11, så där, jag får mig vart det 10 och 11, men det spartes i AV eller vad det heter. Så, ja, den anledningen varför det ser ut så här. Och det var, ja, så det var ganska fel, så vi har försökt gjort TV och sånt där av coolblock och sånt där. Ganska nice tycker jag. Först jag kom på en, okej, just det, 1.8 kommit ut, så jag spelar på 1.8. Så det är väldigt nice. Att spela på 1.8, det är super nice. Jag har längtat efter det, eller ja, att 1.8 ska komma ut. Och det är avsnitt 10 av The Minecraft. Så förra delen så försvann ljudet på grund av att Rokesting och min mic förlåt för det, men här är i alla fall en ny video. Och jag får väl hoppas att det inte gör så Rokesting och min mic nu. Ja, det syns så bra. Ett nytt mobs har kommit. Och det ska väl bli intressant att möta den någon gång. Där får föreställa en TV. Ja, vi har minat lite. Ja, ganska mycket egentligen. Ja. Som sagt, det är avsnitt 10 och vi kommer att snacka om 1.8, så nya mobs har kommit, vilket är ganska nice. Ett vattentemper har kommit och sen har vi, oj, normal, vi loser den. För det är runt, är du säker på att du vill losa svårighetsgraden för den här världen? Svårighetsgraden kommer aldrig att vara normal. Det kommer aldrig att gå att ändra. Ja. Så, nu kan vi aldrig någonsin losa upp den. Så nu kör vi på normal för resten av våra liv. Det är nice tycker jag. Det gäller ju att hitta mat och sånt. Så att man inte dör. Och det vore lite pinsamt om man bara skulle göra så sin död. Just det, jag vill ha. Alltså det syns så fel att filma in nu eftersom, eller det syns så fel att ladda upp den här när ni inte sett, men jag har inte gjort speciellt mycket om man säger så. Jag minns inte vad vi gjorde i avsnitt 9 riktigt. Det är det som gör det lite svårt för mig att kunna förklara. Det där glaset jag gjorde i avsnitt 9, eller var det avsnitt 10? Ja, det är avsnitt 12 för mig, men 10 för er, så det blir lite komplicerat. Ja, det är livet då. Sen ska vi inta den, vi ska ha den, som vi kunde ha gjort i trä för att spränga då, men ändå. Har vi frön? Ja, då. Där. Vi behöver frön bara.
sur bin, du kan vi göra binmjöl. Du vill på normal. Hoppas jag inte tog av bra normal. Men kanske ni tänker att oh, jag vill att du skulle ändra till hag eller något sånt där, fast det är för sent. Ja, men några grejer tycker jag är fruktansvärt bra i, ja, 1.8 då. Det känns väldigt gött. Och sen kan vi ju få kanin också på något sätt, som jag absolut inte vet hur. Men ja, det här avsnittet kommer inte bli 10 minuter ens en gång. För nästa avsnitt ska vi mina, så om ni inte gillar mina, så definitivt då. Nästa gång minar.